Sådär, jag ska förenkla så långt som möjligt och jag tänker använda GeoGebra. Och vi ska använda symbolhanterande så går jag och trycker på CAS här. Och så skriver jag in det här. Men det jag vill göra är att förenkla. Så jag börjar med att skriva F -E -R. Då dyker förenkla upp. Så väljer jag det. Och här då så skriver jag 3. Och så sen ett X och så sen parentes. Och så har jag x plus 2. Och så är det slut parentes. Så kan jag trycka ett steg till höger. Och så står det ett minustecken. En ny parentes. Och så sen x minus 5. Och så ska det här vara upphöjt till 2 alltihop. Så trycker vi så där Och nu så dubbelkontrollerar jag att jag har skrivit rätt först. Och så sen så trycker jag enter. Och då får jag uttrycket här förenklat. Så kan jag jämföra det med det resultat som jag fick när jag gjorde det manuellt. 2x i kvadrat plus 16x minus 25. Det verkar ju stämma alldeles utmärkt.